barnavårdsdagen så kan det ta en ganska lång tid. Ja, hon, man, alltså när hunden äntligen ligger still. Precis. Då, okej, okay, nu är det bra. Och här får du gärna lägga ett kommando på det helt enkelt. Mm. Söt då. Nej, hon är väldigt faktiskt fortfarande. Men här skulle du sitta några minuter med den här valpen. Det här är ju inget som du väntar med, utan det här tar du direkt när du får hem valpen. Alla deg du börjar med en gång, men vänta inte med att det blir inte lättare bara för att valpen bara äter. Det jag tänker på med henne här just nu, det är att det är inte de bästa förutsättningarna. Nej, hon hör. Ja, precis. Det blir väldigt, väldigt svårt att få till det. Men, alltså... men principen är att du ska helt enkelt tvinga hunden till avkoppling. Det fanns en gammal tv-serie som hette Dallas. Ja. Och någon gång på någon sån här Eva Bodfeldt-kurs så blev det att vi kallade det för Dallas-träning därför att man kunde ta hunden och så kunde man tvinga den till passivitet och så kunde man titta på Dalla samtidigt. Det kan jag. Det har varit vet jag. Hej. Kom. Valparna. Kom.